De står där alltså? Ja, de står här ute. Ibland okay. måste man göra saker för att man tycker att det är viktigt. Du är en fiende till våra åsikter. Per Öberg, jag visste inte Scherman. Jag visste inte att vi var i krig. Mot la France, mot Macron! We have a closing window on the survival of democracy. Getting the country stupider is their primary goal. I think that they're failing to govern. Attackerna mot demokratin blir fler och hårdare. De senaste 10 åren har det skett en skrämmande tillbakagång. Om 5 minuter går de upp. Politikerna förråder sina egna medborgare. Då har ju vi misslyckats med att skapa ett demokratiskt samhälle som bygger på tillit och respekt. What will happen? Conflict. Men det finns också de som kämpar. We have to, as women, take our rightful place in society. Det som gör mig glad är någon av ungdomarna som säger att jag kommer lämna kriminalitet. Det är en fin känsla. Because when people work together, they change things for the better. And it's my turn, it's my privilege to fight for democracy. Frågan är, kommer demokratin att överleva? Välkommen, Jan Scherman kommer härifrån, hej. Tillsammans med producent Ulrik Medin, hej, hej, hej. Ja, hej. Mysigt. Det larmas ju för demokrati tillbakagång världen över. Det sägs ideligen. Och nu uppmärksammar ni då de många hoten i den här filmen. Hur växte projektet fram mellan er, så att den är här idag? Ja, det var ju en oväntad fråga. Ja, visst. Men vi har ju hängt ihop i många långa år, till och med från TV4-tiden. Och sen sökte jag kontakt efter en serie som jag gjorde för SVT och frågade Ulrik: vill du inte vara med på den här resan? Och då sa ju han: självklart. Sen ångrar han sig lite grann i mitten. Sådär. Men Jan, vi ser det till och med bli känslosam vid ett av mötena. Vid ett museum i Norrköping som attackerats av nazister. Vad skrämmer dig mest? Vad är det för scenario du ser framför dig inom någon slags snar framtid? Nu måste man ju bli allvarlig. Här har man suttit och skrattat. Jag hoppas inte. Det har varit en fantastisk förutsättning. Allvar och hot. Men, nej, men jag känner så här. Jag har ju varit med. Jag är så gammal så jag är ju 70 plus måste jag säga. Och då ska jag säga till den som var 50 plus. Livet fortsätter. Men jag har ju varit med sedan 60-talet. Och jag känner att... alltså, jag vet inte om det här kommer att lösa sig. Därför att det monteras ner steg för steg. Vi tänker inte själva på angiverilagar, duggar tätt som riksdagen ska utreda. Det har införts lag som innebär att journalister inte kan tillåtas publicera saker som regering och riksdag tror kan skada rikets säkerhet. Och det är de här små, små tyranniska stegen. Vi anpassar oss. Det här är ingenting som handlar om Ungern eller Sydafrika bara. Det handlar om oss också. Men ni besöker de platserna också. Det är en omfattande, ambitiös film. Vad hoppas ni att filmen ska kunna bidra med? Vad vill ni se för direkt effekt av filmen? Vi hoppas naturligtvis att filmen kan väcka tankar. Mm. Men också att man får med sig att vi faktiskt tillsammans, var och en, kan göra någonting också. Det handlar inte bara om starka enstaka personer eller någon annan. Utan alla kan dra sitt strå till stacken. Mm. Snyggt. Wow. Men jag kan känna ibland att jag har varit ute på sån här resa och det är nattsvart. Det är verkligen skitmörkt. Becksvart. 13% av världens befolkning lever i demokratier. Resten gör det inte. Och det minskar. Men det är ett letande efter hoppet. Mm. Och när man träffar de här människorna skulle jag vilja säga, för att fortsätta det som Ulrik var inne på. Jag hoppas att det smittar sig till ett 7000 jävlar anamma. Jag kan också göra något. Annars då, så blir jag deprimerad om inte det händer. Bra, tryck det på en keps så vill jag ha en. Tusen tack! Make tack America själva. Great again! Hej då! 8 september är det premiär. Hej!